Som kan utplåna en mindre by. Han krigar för familj och det han blivit lovad av staten. För oss är det en såpa med vapen. Folk läser i tidningen blod och död, dricker kaffe, rynkar pannan och suckar sig oberörd. Och i vallokaler röstar vi på samma parti som förbannade liv under gaskammarens tid. Att reagera är en anomali i vår verklighet. För man är tyst och litar på dem som vet. För man är tyst och litar på dem som vet. Ja, de som vet va. En tumör i vår själ. Vi dödar sakta för världen helt för djävulen ner på röda mattan. Säg mig, vem ska man tro på? Där det fanns hopp finns det nu bara ett stort hopp. En tumör i vår själ. Vi dödar sakta för världen helt för djävulen ner på röda mattan. Så säg mig, vem ska man tro på? Där det fanns hopp finns det nu bara ett stort hopp. Han planerar redan när han ska erövra nästa land. Sitter ensam, röker cigarr i sin Texas ranch. Han lever för krig, är soldater redo för strid. Manipulerade människor villiga att ge han sitt liv. Han har högsta rank men han gapar alltid efter mer. 1946 kom till världen ett problem. En man utan värderingar eller heder. Har ingen ungkapat träd för att sälja veden. Han har ett sug efter makt som besatt. Bryter mot regler och går till slut till attack. Sen vill han höra tack för att inte du behövde kriga. Säger du inte det så blir dina gränser överskridna. Förvänta dig en ockupation där han plockar din tron tills du hoppar från bron. Eller så kan du alltid underkasta dig. Eller lever livet efter hur du fucking passar dig. En tumör i vår själ. Vi dödar sakta för världen hjälper djävulen ner på röda mattan. Säg mig, vem ska man tro på?